Ja, efter alla värvningar så har ju alla byggnationer dragit igång som vi har haft som målsättning. Och det är ju läktaren, den nya läktaren som vi har haft på gång rätt så tidigt efter sommarens slut att vi måste ha en ny läktare. Och det har vi haft diskussioner med kommunen, det tog i sin tid med alla beslut. Så det har ju börjat och forma sig. De har Korpalycke Bygg har varit där och byggt och rivit och nu väntar vi bara på att plattformen ska komma dit och börja bygga upp den ordentligt. Hur ser tidplanen ut för den nya läktaren när väggen är utslagen nu? Ja, vi hoppas ju att det kommer att bli lite tajt i sista veckan, men vi räknar med att de kommer köra skift, tror jag, det sista för att få det klart, va? Så att det ska vara klart till den 18:e. Träningsmatcherna kommer det inte finnas någon läktare, de flesta tror jag inte. Hur ser det ut med de andra byggena? Det är ett bygge på den nya ståplatsläktaren, själva mediakuben där. Hur ser det ut med den? Ja, det har vi också. Det är ju lite tufft, alltså. Det kommer ju sena beställningar på de här jobben, så att det är ju lite tufft nu semestern, alla har ju semester, så att jag tror nog att den kommer att stå klar ganska tajt in på seriestart. Jag var uppe och tittade lite i restaurangen och så. Den har ju kommit väldigt långt. Hur ser byggplanen ut för den? Restaurangen tror jag kommer bli klar runt 1 september. Då ska vi ha en provmiddag någon gång första veckan där och se så allting fungerar med nya personalen och lite speciellt inbjudna gäster. Hur blir det under matcherna? Människor som vill gå och äta där, är det uppbokat alla matcherna eller hur ser det ut? Nej, det är det inte. Det är inte uppbokat alla matcher. Så det finns gott om platser kvar. Det är ju ganska många hemmamatcher så att säga. Så det finns. Och det, meningen och tanken är ju här nu att man ska kunna gå upp i god tid, beställa middag, köpa till biljetter och gå ut och titta på matcherna efteråt. Så det blir bara en restaurang för våra matgäster och sponsorer. Om vi tittar lite på hur det ser ut, saker och ting som händer runt laget, har du några nyheter där, Anders? Ja, det är det ju. Först och främst så ska vi köra en presentation av laget i år. Och där kommer vi att köra en liten speciell, det blir en rolig grej, så där tycker jag folk ska komma och titta. För det kommer bli en ganska fin upplevelse. Det är ju den 3 augusti, 19:00. Och vi kommer att annonsera i pressen, dagspressen här om det här också, va? Men det tycker jag de ska komma och titta på. Det blir pampigt. Något annat runt laget som händer? Nu när vi går in i Allsvenskan här så vi har ju haft ideellt kan man säga. De har ju haft jobb i sidan om våra materialare här i fjol och det funkar givetvis inte att åka iväg på matcher och sen jobba dagen efter och sånt här. Så att vi har ju erbjudit de materialerna som vi har i föreningen och jobbar med det här på heltid under säsongen. Och ingen av dem har kunnat tacka ja till det här, så att vi har rekryterat utifrån en ung kille som har varit i Malmö och han kommer till att ta det här jobbet under 8 månader och blir vår materialare här under säsong. Så det är väl det nya som sker runt laget här, va? Och jag måste hälsa han välkommen hit. Christian heter han. Jag var ute i hallen nu, Anders, och det börjar bli kallt. Hur ser det ut på vis? Hur kommer det att fungera? Ja, vi har varit lite oroliga för att vi har haft så varmt här nu ett tag. Va? Men nu blir det lite kyligare väder här när vi satte på aggregaten. Så att idag är det ju kallt och fint i hallen och jag ser inte några som helst bekymmer med att vi kommer inte få is. Det gör jag inte. Utan första veckan här eller veckorna, om det blir fortsatt varmt, så måste vi hålla beläggningen lite låg på isen med lag och sånt. Va? Så att, så tror inte jag det blir någon bekymmer alls med det.